Vi befinner oss i Kavalabasti i Rangpuri som är en del av Delhi i Indien. Klyftan mellan rika och fattiga är enorm och faktum är att en fjärdedel av befolkningen här lever i fattigdom. Allt fler människor i Indien lever utan tillgång till rent vatten och sanitet. Och befolkningen växer explosionsartat och då allra helst då i slumområdena kring och i storstäderna. Det här betyder också att det blir ett stort behov av toaletter och rent vatten. Usme bartan rakhe aur pani peene ka tab usme lete the. 4 years back, he's saying this place was really dirty. The drains were choked. So there was dirty water all over. They had no water. Now he says that things have improved majorly, so they have enough and more water. And everything is nice and clean now, so he's very happy. Precis som i alla länder där WaterAid arbetar så tar man hjälp av lokala partners som vet om de lokala problemen. Man använder teknik som är billig, effektiv och som kan underhållas av människorna som använder den. बच्चे भी स्कूल नहीं जा पाते थे और महिलाएं भी गंदी गंदी रहती थी और जब से हम आपसे जुड़े हैं दिस प्लेस वाज वेरी डर्टी नाउ क्लीनलीनेस हैज इंप्रूव्ड अ लॉट एंड देयर इज रेगुलर वाटर क्वालिटी टेस्टिंग सो दे एक्चुअली फील गुड अबाउट इट एंड दे आर थैंकिंग WaterAid. Rent vatten och sanitet förändrar verkligen människors framtid och liv. WaterAids vision det är att alla ska ha tillgång till rent vatten och sanitet. Och det kan faktiskt du vara en del av. Så ge vatten, ge liv.